Jag vänder mig till Bengt Wellstedt, som är vår nästa talare. Också jättegammal, höll jag på att säga. Det är det ju inte. Tyvärr är det nog så. Pionjär i skolfederation. Du har varit med sedan början. Nästan i alla fall, ja. Ja, ja. Och deltagit i många projekt. SS 12000 och EGIL. Ja, det har väl blivit lite saker under årens lopp här, och det onekligen har ju de här sakerna kommit att bli väldigt intressanta, tycker jag. Och det har ju liksom varit väldigt spännande att liksom följa den här processen som har varit och vart den leder. Mm. Ja. Men du jobbar annars som och digitaliserar skolan i Ängelholms kommun. Egentligen mindre och mindre skolan, ja. Och vad jag gör mer nu, det är liksom försöker jobba med hela kommunens infrastruktur och mycket frågor kring det vi sitter med. Det är ju då e-tjänstelegitimation, SDK och de sakerna som liksom reglerar upp nu och som är hög tid att ta tag i. Men skolan finns ju där och liksom så, men tack och lov så de lösningarna vi har, de är ganska självgående faktiskt, så att det behövs inte så mycket insatser. Nej, vad bra. Men idag har vi bjudit in dig för att vi vill höra om hur ni sköter provisionering och hur det påverkar det automatiserade flödet i processen. Det kanske är en lite knepig rubrik där, men jag vet att du har gjort en jättebra presentation där om det. Så varsågod. Ja, tack. Ja, vi får väl se vad det kan bli. Det var egentligen tänkt att vi skulle köra lite mer on hands, men idag är det skolavslutning för grundskolorna i Ängelholm, så att jag lyckades inte få en enda kotte att liksom ställa upp med att visa hur det ser ut på riktigt. Så jag har fått göra någonting här själv som kanske inte blev fullt så kul, men i alla fall. Det får ju bli så. Och det är rätt så spännande att höra på Alingsås, för att de har ju också varit i farten länge med ungefär samma grundtankar, och ändå så blir det lite olika det hela. För visst är det så att Ängelholm och Alingsås, vi är nästan likadana, lika stora, va? Det är inte mycket som skiljer. Vi har någon form av högskola eller inte. Någonting sånt, i alla fall ingen formell högskola i Ängelholm, men den är inte engagerad i det här vad jag vet. Så i alla fall, det är en sån här liten, en stor liten kommun, lagom stor för att man ska kunna greppa den, eller inte för stor för att man ska kunna greppa den i en munsbit så att säga, men ändå stor nog för att det ska finnas lite resurser och muskler att jobba med. Så att det är väl kanske en rätt tacksam storlek att jobba i. Så jag kastar mig direkt på hur vår digitala miljö ser ut för elever. Och precis som Alingsås så har vi numera Chromebooks över hela linjen. 2012 så gick vi igång med en dator per elev. Från början så var det Macar till högstadiet och gymnasiet och PC till grundskolan. Med tiden så har det, då fanns det väl knappt Chromebooks sen 2012, men när det dök upp som ett alternativ så har vi ju liksom gått över dit, och man får väl säga det att speciellt jämfört med PC så är det en oändlig skillnad i kostnader i alla ändar, och framförallt behov av insatser från personal så att säga. En Chromebook kräver ju oerhört lite underhåll jämfört med någonting annat egentligen, även jämfört med Macar. Och precis som Alingsås så har vi satt upp det så att när man öppnar sin Chromebook så kommer man till en inloggningsruta, men det är inte Google-inloggningen man kommer till, utan man kommer till vår inloggningstjänst, vår IDP, som då naturligtvis är ansluten till Skolfederation och till en massa andra saker, till exempel Google då.
Det som händer sen är att man kommer rakt in i sin startsida i Fronter som är vår lärplattform. Och Fronter, om någon undrar, så är det en batch branding av It's Learning. Och faktum är att vi har precis gjort en ny upphandling och It's Learning vann. Så att vi kommer att byta ut Fronter-symbolen mot It's Learning där nu i hösten. Det är ju då intressant att se att Alingsås valde en helt annan väg här, för att detta, nu har vi ju satt ihop allting kring att det är i Fronter man liksom har allting samlat. Här finns då kurser, små kort kan man säga att det är. De kallas för kurser där olika lärare lägger upp sina kurser då för att samla planeringar och material. Och det finns vissa gemensamma kurser som alla har, alla elever och så vidare. Till exempel så har alla elever en gemensam sån här kurs som heter Verktyg. Och i den så finns då, precis som i Alingsås, inkastare. Länkar eller ikoner till diverse tjänster som vi har. En brist med att göra så här, det är ju att det här är ju en påhittad elev som inte är med i några riktiga grejer, så att det är svårt att visa hur det faktiskt ser ut och funkar. Man måste ju, sådana här saker funkar ju bara med riktiga människor. Men de här grejerna som eleverna har tillgång till här, de klickar man på en sån så kommer man rakt in i den tjänsten, vilken det nu är, utan att logga in en gång till naturligtvis. Det är single sign-on till allting genom att den allra första inloggningen man gör när man öppnar Chromebooken, den går ju mot vår IDP som sen har single sign-on aktiverat mot allting. Och där hade vi ju under verktyg de gemensamma resurserna som alla har tillgång till. Men om en lärare vill skaffa någonting för bara sina grupper, ja men då kan läraren lägga upp sådana ikoner i sin egen kurs till det. Så att på så vis kan man personalisera det. Det blir inte lika, alltså en lärplattform, då är man ju begränsad till hur den fungerar. Och det, man kan inte forma det riktigt så som man skulle kunna göra det i Arena, tror jag. Men det blir ändå ganska effektivt tycker jag. Vad händer då om man inte sitter vid sin Chromebook? Ja, då måste man ju på något sätt komma till början på det här. Och då gäller det att komma ihåg en URL. Och det är den som står ute till höger. Det som kommer att hända nu, det blir att -fronter kommer att försvinna i den URL:en. Så den blir något enklare och komma ihåg sen. Så att man får surfa till den i valfri webbläsare på valfri enhet. Och då kommer man hit. Samma inloggning, samma IDP. Där loggar man in precis som vanligt. Och sen har man tillgång till precis samma saker som man hade på sin Chromebook. Och ja, det här är ju lite granna hur elevernas miljö ser ut så att säga. Vi bygger kring Fronter som nav som vi brukar säga, och därifrån har man single sign-on mot de flesta av tjänsterna. Det finns någon enstaka som inte har det. Och tyvärr så är det ju så att det händer ju saker. Folk skaffar saker lite hit och dit själv och berättar det inte. Och då kommer de ju inte med i det här, och det är inte så bra. Det har vi väl jobbat med i många år att försöka liksom styra upp det. Men det visar sig alltid vara svårt. Och en fråga som man kanske ställer sig nu då, det är: var är Egil? Ja, Egil är ju faktiskt ingenting som eleverna ska se någonsin eller veta att det finns ens. Utan det ska ju bara finnas där och göra sitt jobb. Och för att göra sitt jobb, som Christian var inne på, så krävs det rätt mycket teknik. Här har vi valt
att göra på ett kanske lite omständigt sätt, men det har visat sig vara oerhört effektivt. Och vi har jobbat väldigt länge enligt den här principen. Vi har en metakatalog i mitten kan man säga. Och den kan hämta information ifrån i stort sett vad som helst. Den kommer att hämta, den hämtar ifrån det skoladministrativa systemet som vi har Edlevo. Den hämtar ifrån personalsystemet. Den kan hämta ifrån Skatteverket om man vill, men vi kommer att göra på ett lite, vi går en liten omväg där. Och den har sen möjlighet att processa det som kommer in och lägga upp det. Och sen skickar vi ut resultatet av den processningen till en egen accesskatalog. Och det är den vi liksom sen kopplar till exempel EGIL och IDP:n. Och därifrån skickas synkar och grejer till väldigt mycket annat. Så att metakatalogen är liksom mellanstället som knådar fram den information vi vill ha tillgänglig sen i accesskatalogen. Det här är inget litet arbete och det här kräver väldigt mycket att man förstår vilket data man har och hur det fungerar. Det här är liksom ingenting man kan bara säga, gå till upphandlingsenheten och säga att vi vill ha en metakatalog. Så. Utan det här måste man engagera sig ganska mycket i. Vi har hållit på med det i många år och det förändras hela tiden. Det tillkommer nya funktioner som man vill ha och inte minst så förändras källdatat, strukturen där, och då måste man anpassa metakatalogen. Som till exempel idag fick jag reda på att man har ändrat i organisationsstrukturen i personalsystemet, och då betyder det att folk plötsligt försvinner ifrån saker som de ska ha tillgång till, och då måste man på något sätt förstå vad är det de har gjort, hur ska vi agera på det. Så att det här är väl den absolut svåraste och samtidigt den absolut viktigaste biten. För när den fungerar och gör det den ska, då har man högkvalitativt data i sin accesskatalog och kan använda det till en väldig massa saker på ett väldigt enkelt sätt. I det här perspektivet så är det två saker vi använder det till. Dels är det IDP:n, inloggningstjänsten, som då alla loggar in i. Och i och med att den är kopplad till Skolfederation så har man ju sin sign-on till alla tjänster man har genom, som är med i Skolfederation. Det är ju också ganska lätt att koppla på diverse andra tjänster på en IDP så att man har sin sign-on till exempel Google, till Edlevo, till allt möjligt annat. Samma accesskatalog hämtar vi data till EGIL-klienten ifrån. Och i och med att EGIL klienten är med i MOA-federationen så är det väldigt enkelt, ska vi se, att provisionera en tjänst med hjälp av EGIL. För vad EGIL gör, det är egentligen att den tar över användaradministrationen hos läromedlet eller tjänsten som man kopplar den mot. Det betyder men man skulle kunna beskriva det som att EGIL-klienten helt enkelt är en fjärradministreringsmaskin som liksom befriar leverantören ifrån ansvaret för sin användardatabas, utan det tar vi hand om. Det är vi som vet vilka användare vi har, vilka som ska vara där, och vi sköter det. Ni behöver inte fundera så mycket på det, ni kan fokusera på ert läromedel. Och när behöver man egentligen EGIL då? Det får man ju fundera på. Man behöver inte ha EGIL. Är ni? Någon fråga eller någonting som... Nej. Ja, man behöver inte ha EGIL om man har tjänster som bara används. Alltså där man egentligen bara behöver logga in och sen kolla på det som finns där eller träna på någonting eller så, utan att liksom det behövs någonting i förväg. Tjänster där relationen mellan lärare och elever inte är det viktigaste, men det
Det går alldeles utmärkt att sätta den relationen utan att man har Egil som provisionerar tjänsten. Men ofta är det tjänster där det kanske inte är det som är det viktiga, där det mer är det man gör i tjänsten som är intressant. För det är nämligen så att om man inte har Egil eller någon annan provisionering så kan en lärare aldrig se vilka elever som inte har loggat in, som inte har använt tjänsten. Om man har en klass som man har skaffat en tjänst till så kan man liksom se vilka som har varit där, men man kan inte se vilka som inte har varit där, utan man ser bara att ja, de här har varit där och resten har uppenbarligen inte varit där. Det går fint och ha behörighetsstyrning utan att ha provisionering. För att samhällsattribut finns det gott om och de kan styra alla möjliga saker. Till exempel så är det ganska vanligt att man använder skolenhetskoden för att styra åtkomsten. Som det här exemplet med AV Media Skåne som är kopplat till SLI. Där är det ju våra skolenhetskoder som ger åtkomst. Så gör man en inloggning i vår IDP fast inte har med sig rätt skolenhetskod, då kommer man inte in där. Oftast så skapas konto i en sådan tjänst vid första inloggningstillfället och sen ligger det kontot kvar där. Förhoppningsvis så raderas det efter en viss tids inaktivitet, men det kan man som skolhuvudman egentligen aldrig veta med mindre än att man aktivt frågar eller att det står. Och det där är ju lite tveksamt ur ett GDPR-perspektiv kan man tycka. Men det finns liksom inget sätt för en tjänst att veta att det där var sista gången den personen loggade in här, så att nu raderar vi kontot när den har loggat ut. Den informationen finns liksom aldrig. Däremot, när behöver man ha Egil? Ja, om man har tjänster som av en eller annan orsak behöver ha konton på plats när man ska börja använda den. Det kan vara till exempel att en lärare vill ha sin klasslista i tjänsten. Att man ser, de här eleverna har jag, de här har loggat in, de här har inte loggat in, och så tar man tag i dem och gör någonting. Och man kan lägga upp material i förväg åt eleverna som de träffar på första gången de loggar in där. Det är ju helt omöjligt om man inte på något sätt provisionerar tjänsten först. Med hjälp av en egen provisionering så kan man sätta relationerna så att lärare och elever kopplas ihop rätt med sina grupper. Och om det är så att man vill göra specifika urval i förväg, att det är de grupperna precis och inga andra som ska använda tjänsten, så är Egil ett väldigt effektivt sätt att specificera att nu synkar vi upp de här grupperna. Vi ska se lite hur det går till. Och det är också så att om man har en grupp elever över tid så är det ju inte direkt ovanligt att det kommer till elever, att det slutar elever. Och kör man en Egil-synk så kommer Egil att se till, under förutsättning att elevregistret sköts som det ska, att det alltid är rätt grupper rätt elever i gruppen varje dag. Och likaså när gruppen slutar och den töms på elever, ja, men då töms tjänsten på de kontona direkt. Om det är så man vill att det ska gå till. Så att Egil ser ju till att städa upp efter sig också. Och vad gör egentligen Egil? Ja, vad Egil-klienten är, det är att den med hjälp av någon form av urval hämtar upp personuppgifter ur den här accesskatalogen då. Och så skapar den upp ett antal dataobjekt. De vi använder här, de heter user, student group, school unit, organization, employment och activity. Och det är enligt den gamla SS12000-standardens benämningar som fortfarande används. Det har ändrats lite grann, men det är inte viktigt i sammanhanget. Det här är SS12000-baserat helt och hållet. Ett sånt här objekt i praktiken, det är en liten JSON-fil, typ 10-15 rader lång, där det står lite information om objektet och lite såna här UUID:n som Christian pratade om här och var.
Och informationen här, det kan vara som namn, klass, årskurs, kurskod, skolform, grupptyp. Det finns liksom, det är bara att läsa i standarden och det är de informationsobjekten som man använder. Ett objekt kan peka på ett annat. Till exempel kan en student group peka på en eller oftast flera user, och då blir ju liksom student group verkligen en grupp genom att den pekar att det är de här user-objekten som ingår i gruppen. På så vis så kan man skicka relationerna då. Så att tjänsten vet vilka lärare som undervisar vilka elever i vilken grupp och så vidare. De här objekten, de skapas, uppdateras, förändras och tas bort med vanliga, enkla restanrop. Det är inga konstigheter alls, det är sånt som har funnits sedan så länge datorer har funnits i stort sett. Samma e-klient kan ju skicka olika urval till olika mottagare, så att man sätter upp en egen klient och sen kan man i princip serva alla tjänster som har förmåga att ta emot SS 12000 data. Säkerhet är någorlunda väl tillgodosett skulle man kunna säga genom att den använder någonting som kallas för Mutual TLS. Jag överlåter till de som kan det där på riktigt med varm hand att berätta mer om det. Och genom att man är med i MOA-federationen och att tjänsterna också är det, så blir det extremt enkelt att använda det här. Det kan ju ändå vara bra att känna till lite vad det egentligen är det handlar om. Så här ser EGIL-admin ut. Det är här man liksom administrerar en EGIL-synk. Här har man lite information om de synkarna som är uppsatta. Här ser vi att vi kör mot Glerups och NE. Och den här översta, det är liksom den som EGIL-admin sen använder för att hämta grupper och grejer ut. Här finns lite roller man kan sätta upp. Det finns tekniska administratörer, vanliga administratörer och lokala administratörer. Lokala administratörer är tänkt för att ha en eller två på en skola som sköter vilka elever eller elevgrupper oftast som ska synkas till vilka tjänster och som vet vilka grupper som finns och vilka som hör dit och så vidare och som kan sköta liksom de lokala jobben som de vet mycket bättre än någon central administratör hur det ska se ut. Så vi skapar en ny synk. Då klickar man på den här lilla knappen där nere till vänster. Man väljer vilken federation man ska vara med eller man vill jobba i. Och jag valde MOA Trial här. Man väljer vilken mottagare man ska skicka grejerna till. Man väljer en konfiguration. Standard brukar vara bra, men man kan skapa specialare ifall man behöver det av någon anledning. Vi ger möjlighet att plocka alla skolenheter till den här synken. Vi vill att grupperna ska plockas från listning av grupper och användarna, alla relevanta användare ska komma med. Längst ner så kan man välja vilka objekt som man vill ska skickas eller objekttyper. Och man kan också välja vilken ordning de ska skickas i, för att det kan vara att vissa tjänster vill ha dem i en speciell ordning. Då berättar de det i så fall. När man har klickat på klart så är synken uppsatt. Så det var inte svårare än så. Nu byter vi användare här till den lokala administratören som heter Beata Engelholm. En klassiker i våra testmiljöer. När Beata loggar in i EGIL-admin så kan hon liksom inte göra så mycket mer än att fixa med den här urvalet till den här synken. Hon klickar på grupper och då får hon upp en lista på grupper. Nu har Beata bara behörighet att fixa grupperna på en enda skola, nämligen Nyhemskolan, som har två rektors, eller det heter inte så, utan det heter två skolenhets
två skolenheter, så att man måste kolla båda. Hon ska nu sätta upp synk för spanska eleverna på Nyhemskolan. Och då söker man fram genom att vi har en väl genomtänkt namnstandard för grupper, så skriver hon SP. Och då får hon upp alla grupper som innehåller SP. Det är spanska grupperna. Och så lägger hon till dem, inkluderar dem i synken. Och det får man göra för båda skolenheterna då, om det finns på båda. Och sen så sparar man. Ser dåligt vad det står. Men ja, man sparar det här. Och sen schemalägger man, det kan man ha gjort redan innan det här, så att den synken körs kanske en gång i timmen, brukar vara rätt så bra. Och då kommer den att läsa igenom vilka är med i gruppen just nu. Och så skickar vi dem. Har det försvunnit någon, tar vi bort den. Har det kommit till någon, lägger vi till den. Har det inte hänt något, då gör vi ingenting. Så att det Egil gör i det här läget är att den kollar upp förändringar och skickar skillnaden. Och det här bygger ju då på helt standardiserade lösningar. Så att det är ju jätteenkelt att bygga vidare om man är bra på sånt. Men redan här har man ju en rätt så... Bara med de här produkterna på plats så har man ju ändå möjlighet att skapa en ganska smidig miljö för användarna, skulle jag vilja påstå. Men utvecklingsmöjligheterna är stora. Och det var väl vad jag hade tänkt berätta.